Sådär, jag ska bestämma vinkeln V, den här vinkeln. Jag ser här att den här sträckan där är lika lång som den sträckan där, eftersom den här sträckan det är radien i cirkeln och den där sträckan det är också radien i cirkeln. Så sidan AM är lika med sidan BM eftersom det motsvaras båda av cirkelns radie. Sådär. Så då vet jag det. Sen så kan jag kalla den där vinkeln här för x. Och så kallar jag den där vinkeln för y. Och då är det så att den här vinkeln, den är lika stor som den där vinkeln eftersom vi har en likbent triangel. Så vi skriver då att triangeln ABM är likbent. Och då är basvinklarna är då lika stora. Och det är de som är y-markerade här. Sen kan jag ju beräkna den här sidan, eller den här vinkeln x här. Så jag vet att x plus den här vinkeln som är 110 grader måste vara lika med 180 grader. Så x måste vara lika med 70 grader. Så den där vinkeln är 70. Där har jag en markering för 90 grader. Och då vet jag att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Så jag vet då att 90 grader plus den här som var x som var 70 grader plus den där y tillsammans är 180 grader. Så. Och när jag har kommit så där långt så då tar jag och lägger ihop det där. De där två tillsammans är ju då 160 grader plus y är lika med 180 grader. Subtraherar 160 grader från båda sidor så får jag att y är lika med 20 grader. Sådär. Så den där vinkeln här den är 20 grader. Och det betyder att den där vinkeln där måste vara 20 grader. Och då har jag återigen då att vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Och då måste den vinkeln som är 20 grader plus den där vinkeln som är 110 grader plus den där vinkeln som är V vara lika med 180 grader. Och det här blir då 130 grader plus V är lika med 180 grader. Så vinkeln V då subtraherar jag 130 grader från båda sidor. Så får jag den där till 50 grader. Så svar. Vinkeln V är lika med 50 grader.